Ja. Vad fan var det där? Se till när jag ska sluta. Vad hoppar i luften? Busig häst. Nej, inte nu när hon springer själv. Vänta. Nu, kolla. Nej. Och du aktar dig, Mattis. Kom, vi sätter oss här. Jag skulle... Aj! Aj! Men du aktar piskan! Jag sätter mig där. Ja. Bra tjejer! Kolla svansen. Det ser ut som en... Bra! Hon bara, jag skiter i er. Kolla! Hon bara, håll käften. Hon bara, joho! Hon bara, men när kommer vi märka jag? Hoppa över. Tänk att rida så där snabbt, då skulle jag ju fan ramla av direkt. Det gör den då. Käften! Eller för på prick. Ja, men jag rider faktiskt bara backar på pricken. Varför svänger de där? Ska jag springa in och sänka? Ja. Släpp piska igen nu. Det finns inte mig. Nej. Hon kommer springa på mig och sparka mig och säga Nej då. Om hon gör det, vad kommer du göra då? Säga, Mira, duktig häst! Brrr. Brr. Ska det gå eller? Jag sitter väldigt bra, va? Nej, lite högre. Du får ju dra uppåt. Men du får ju knäppa upp grejen, Mattis. Se den silvriga grejen där bakom. Du får ju fan knäppa upp den. Ja, sen får du dra den uppåt. Ja. Men vad fan säger du? Ja, sen får du sänka ner den där. Ja. Nej, lite mer neråt. Bli inte rädd, säg bara hej.
Ja. Kolla! Hon har en annan häst. Ja. Ja. Mattis, ta tag i henne och så tar av henne täcket. Framifrån. Nej. Men sluta! Vi bara sprang förut. Lägg ner den där. Det var därför jag la ner den. Här, du får filma. Vad snygg hon tycker hon är. Vad ska du? Hon bara äntligen. Fanny, känn vad varm hon är. Det här är Mira, den tokiga hästen. Se till när vi ska byta, Fanny. Se till när vi ska byta. Men se till när vi ska byta om inte du orkar. För jag vill också hinna. Duktig! Duktig! En gång till då. Men jag önskar inte att det är klart vatten, men du tycker ju Bra! Ska jag byta? Ska vi byta, Fanny? Ska jag stänga filmen? Varför släppte dig? Kolla! Bredvid dig. Här, Fanny. Tycker du att det var stort? Nej, men alltså. Där.
Här skulle jag nog komma lätt då. Ungefär lite snabbare.